Martin Einemo in Shirley, just idag släpper EU-kommissionen en ny viktig sak som är relaterad till er verksamhet, nämligen vad då? Ja, men precis. Tack för frågan. Vi jobbar ju mycket med open finance-lösningar, det vill säga datadelning i försäkrings- och pensionsbranschen utöver PSD2. Just idag planerar ju EU-kommissionen att släppa sitt förslag till regelverk för just datadelning i finansbranschen, vilket är superspännande. Det kommer ju göra att banker och försäkringsbolag i framtiden kommer tvingas dela data över API-er, precis som under PSD2 och betaltjänstdirektivet helt enkelt. Vad får det för konsekvenser för bolag som er? Ja, men vi som jobbar ganska mycket för konsumentens rätt att dela sin information och jobbar med ett flertal stora kunder i Europa idag med den här typen av tjänst gör ju såklart att det kommer bli lättare för oss att driva vår verksamhet. Och även kommer det bli så att fler kunder och finansbolag är intresserade av att köpa våra tjänster. Apropå tjänster och kunder, hur ser kundbasen ut för er idag? Ja, men vi startade 2018 någonstans och jobbade ganska tidigt med de lite mindre aktörerna på marknaden i Sverige. Sen dess har vi ju utvecklat verksamheten och jobbar ganska mycket i Norden men även i Frankrike och Storbritannien. Vi håller också på att lansera i Baltikum. Idag jobbar vi mot att lansera med flera stora banker och försäkringsbolag här under hösten. Kan du nämna några kundnamn på befintliga kunder? Absolut, vi har haft väldigt stora framgångar med ICA Försäkring och Hedvig, men även lite större spelare som Nordnet och Avanza. Som sagt, framåt så hoppas jag kunna lansera mer och större kunder både i Sverige och utomlands. Vad är de största utmaningarna som ligger på skrivbord för dig när du kommer hem från Almedalsveckan? Ja, men jag tror att det är dels att analysera hur regelverksförslaget kommer att se ut. Det kommer att krävas en ganska lång analys från oss och fortsätta prata med politiker som jag hoppas kunna göra här för att påverka Sveriges inställning till det här regelverket och förslaget. Samtidigt är det också en ganska ansträngd makroekonomisk situation, vilket gör att vi som startup som ständigt är beroende av kapital måste försöka se hur kan vi optimera vår verksamhet för att vara dels attraktiva för investerare men också se till att hålla en hälsosam verksamhet framåt.